Okej, nu kör vi. Putis. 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 Det är bästa ljudsynkningen ever. Nej, det... Kör vi, Roman. Oh shit, är det en spy? Go hard or go home. Go hard or go... not hard. Go hard or get hard. Go hard or go flaccid. Det är motsatsen. Jag blev headshotad med 70% uber som vanligt. Jag blev träffad av den här värdelösa vapen som ingen någonsin blir träffad av förutom jag då. Ja, det är loose cannon. Nej, jag vet inte vad det var. Ja, det är loose cannon. Ja, eller... ah, det är jam pants. Okej, okay, pusha här. Vi pushar hela laget, bara jag. Pushar. Pusha laget, bara jag. I am credit to team. He is team. Team is credit to me. Ah, nej. Random crits. Oh, nice. Hur blev jag dödad av... Ja, men Uber hade... spy som med mig. Jag dödade en spy. Spy död. Not big surprise. Ow. Hilar. Au. Shit. Jag blev headshotad. Don't call it schnitzel. Thomas, han är min hävdnen. Vadå, han heter ju så. All right. Vi säger det alltså. Vi säger det. Vi säger Tavo, det. Kolla på Heavys namn. Får vi nej, lag, jag eller? Ser ingen som heter så. Tredje längst ner. Don't call it schnitzel. Ja, den tredje. Det är ju Jakob. Ja, ah, just don't det. Don't understreck call understreck it understreck schnitzel. Jag kunde... Must be star, so many underscores. Ägde, du dödade Robert tror jag var. Kanske, nej det var inte. Psycho. Bra där Thomas, hila snitsel. Ja, jag är Uber, nu kör Thomas, vi. Hila mig. Jag blir alltid headshotad över den där jäkla snipen som bara akta står demo. Där. Akta demo. Åh, nu är jag röd! Nice! Wow. Bäst! Uber! Nu ska jag döda er. Damn oops. Let's go. Go hard or go home. Jag, just det, jag är fortfarande på Ghastly Gibbous. Damn it, jam pants. Måste jag byta hat. Phoenix. Jam pants. Vilken misk ska jag ha? Nej, jag tar polisongerna. Så många val. Det är tufft att vara sniper. Men vad fan, Jakob. Säg inte att jag är sniper, men jag är sniper. Sluta. Stab. Och hjälp, det var en spy. Nej, jag kom till på andra laget. Jag såg ju det! Märkte ja, det nu? Autobalans. Så att när jag säger att jag är på andra laget, det räcker inte. Alltså, det är inte enough. Ja, jag dog ändå. The Jukes. Kan inte träffa mig. Too good. Oh my god, den var inte så bra. Nu bytte jag tillbaka. Han är rik. I am back at blue team. I is black at blue team. Jag vet inte varför jag tyckte det var kul. Men kom igen. Ja. Hjälp. Die you son of a bitch. Där var han. Oh my god, en demo med två... Det är spy här någonstans. Ja. Varför har vi så många jävla snipers för? Där är en spy igen, ja. Sniper is credit to poor. Heal everybody. Get credit. Healing for everybody dance. Okej, nu kör du med dig. Åh nej, det var spy! Jag ska stekpanna honom. Nej, det gjorde jag inte. Åh, det var en spy. Det var så fint. Äntligen. Brinnande pilja. KS är det min kill, Jakob? Ja, förlåt. Det är en spy här. Han är sniper. Är det jag som är spyen? Akta Jakob bakom. Pyro vet inte hur man dodgar en väg, så han bara spränger in i vägen och bara spy alert, bara elda överallt. Dominating är det jag som är. Blir. Vad är det för cool caps? Och jäklar, Roberts kombination i sig. Häftig. Det var spy här, jag såg spy. Ja, det är en spy som är... Nej, det är han! Pyro, eller så säger jag, medic. Nej, no, jag gick åt fel håll. Det är en scout spy. Det är en spy som är... Ja, Uber. Vem vill vara heavy? Spooks. Eller medic. Gå ut. Jag är spy. Uber är det som springer in, okej? Ja, you're right. Engineeren, han bara... Oj, shit! Nej! Nej, stygg heavy. Stygg heavy. Bad heavy. Bam! Stygg polle. 5 minuter kvar. Jag känner Thomas, att vi kan göra det här. Jo, bra. Thomas, ta mig! Gå på heaven! Åh oh, nej, bail! Jag har slut ammo.
Nej. Oh, vi fick jag, liksom, jag ville att du skulle jubra mig innan dem så att jag kunde så här headshotta dem direkt. Jag skulle bara headshotta dem. Hörrni, jag fick min teleporter, ni vet det här uppe stället. Var det där uppe? Ja. Okej, nu ska jag gå och förstöra vad jag har. Ja, men... ja, så jag tar det, skjut, får en demoman och börjar skjuta där. Nej, om du gör det så kommer jag bajsa på dig. Nej, du gör det! Fuck you! Fuck you! Ja, där är Mr. Hallon också. Ja, han är med på recording. Känner vi alla ditt namn till Mr. Hallon nu. Du luktar gott. Ja, men kom igen! Kom igen! Varför är ni level 1? Ja, du lyckades! Dö! Dö! Fuck you! Du måste sagt scout. Alltså, jag behöver scout. En heavy som jag kan kommunicera med. Ja, nu kommer en spy också. Det här är den sämsta dagen i mitt liv! Fuck you, guys! Och så var det en heavy som bara trollfacear mig. Hanna. Liksom, nej, på väg för att frysa från spyn så är en heavy där som bara... Nej, jag tror inte att det är... Jag menar, alltså... Jag tror nog att... Jag tror nog att du dör. Jag tror nog att du får dö. Att du får dö. Oh shit. Pushar. Oh. Kom igen, bröder och systrar. Vi kan göra det här. Thomas, hila mig. Oh god. Lemo. Okej, okay, let's go. SM3 som började typ för en vecka sedan. Ja. Vad är det för något? Han inte. Började den 1 juni. Det var ju väl typ... Vad pratar ni om? SM3. Vad är det? Evin. Jaha. Jag bara höll med Thomas för att verka cool. Nu vinner vi ju. Kill all. Akta, spy. Au. Jag har ju en teleporter om ni liksom inte förstör den. Vad är det uppe igen? Nej, aldrig. Jag kan inte riskera att ha den där. Jaha. Jupa, jag la den så här en centimeter ifrån den. Shit, jag slösar min tid på att bygga teleporten. Vi vann ändå ju. Och kolla, kom tvåas med Huntman. Jag är som medic. Åh, gets on scrolls. Jag fick bara 9 poäng. Alltså jag slösar halva mitt game på att bygga teleporten och sen förstör ni den. Och sen när jag väl bygger den igen, då ska ni pusha. Jag skulle hjälpa till. Jakob, jag kan hjälpa till i början. Tack. Om någon annan så känner jag att det är sarkasm. Jag vet inte vad. Vänta, jag borde ta Jag. Jag fan orkar köra medic. Medic suger. Är det någon som kommer ihåg var man ska ha teleporten här? På den här banan? Ja, man ska ha den här borta. Kom. Jakob, här ska man ha den. Jakob, ja, du bygger på fel ställe. Vad gör du? Kolla, Jakob. Ja, Mr. Hallon. Här ska du vara. Där! Varför? Så att ingen tar den. Ja, tack Thomas! Du kan lägga den. Fuck jag tycker you. Du borde lägga den här. Här är den ganska bra. Eller här, vänta. Här är den bäst. Där. Här. Här. Men inte där. Varför? Ja, Jakob! Varför? Så dåligt för! Blir nedgraderad? Men personen kan skjuta in på den. Oj. Det tänkte han inte på, eller hur? Nej, det gjorde jag inte! Lägga den här? Jag bryr mig inte! Hey life. Nu dog jag. Ja, oh, just det. I dare you. Karma. Shoot into our spawn. Jag bytte klass. Nej. Jag airblastade pilen som var i Heavy's huvud. Fint, Jakob. Jag vet. Nej, fan. MLG gaming där. Ja, det var ju så att smart. Du så här fick personen att attackera dig. Jag vet. Jag använde liksom min sentry som distraction så att de får den. Medan jag flydde från... En fara som aldrig inte skulle funnits annars. Usha! Oj, spy. Jo. Oh, jag fick honom där borta! LOL. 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 LOL! Jakob. Nej. Man har sentry någonstans. Ah, oh, där hade de en sentry. I is credit to team, cause I are pushing. Jag la min exit på typ sämsta möjliga platsen. Du bara, jag la den i deras bas. Du ska få se vad den är om du tar min teleporter. Ingen tar min teleporter, så det är lugnt.
Ah, nej, fälla den. Yeah! Nu är det någon som hänger. Nice by spy! Backstabbade mig. Backstabbade. Jaha. Sådär. Fan jag, varför pratar du med mina bajskorvar på Skype? Jag har ingen bajskorv. Jag har bajskorv. Jag missade helvetet. Deadringer, verkligen ingen deadringer här. Därför man har hit sounds på barn. Jakob. Ja. Kör inte barn! Jag är inget barn, Jakob. Jag är en ungdom. Jag kör aggressive duck. Wow. Jäklar, alla tar ju min teleporter. Jag känner mig speciell och helt underbar. Men undrar varför. När jag står still så är resten kvar och tar min teleporter. Jakob, sluta! Kan du prata med oss på Skype och spela med oss? NEJ! NEJ! Jag spelar in. Varför inte? Alltså, någon tog min teleport! Inget, och så vet han inte förrän videon kommer ut. Någon stal min teleporter, när jag skulle ta den så var det någon annan som bara ställde snodde den från mig. Du stod still, stod resten kvar. Jakob, vill du prata med oss och spela med oss? Jag spelar in för helvete! Helvete! Du tog in voice chat-knappen! Va? Du håller inte in voice chat. Jo, jag gör. Nej. Nej. Det var ju väldigt pinsamt. Det var många hands med snipers på. Thomas, du får säga det åt mig, eller Robert. Men låt honom inte veta. Jag voice chattar aldrig. Ja, exakt. Det är därför jag inte ville säga det. För Thomas, han är liksom... Han är lite som jag. Han är inte silent assassin som Robert. Det är Robert Smith. Jag vill inte avslöja mina planer. Silent assassin, det är liksom... Det är smeknamn. 56 has left the game. Ja. Somebody's sad. Varför svarade han inte? Vem hade övertalat honom att inte svara? Oh god, no! No. What? No. Folk använder min teleporter i alla fall, det är bra. Jag får gratis poäng. 3 points for the win, bitches! Beskytta, plisetta! Det börjar såhär special moment i slutet med den där delen. Ja. Där han bara, vill du prata med och spela med oss, Jakob? Det hade fan varit sant. Det kan hända. Det kan mycket vara en tingest. Jag stängde in mig själv. Nice. Standard. Danstad. Danstad. Varför är det roligt? Tack Hallon. Varför är Danstad roligt? Jag vet inte. Nej, okej, okay, nice. Någon zappade min sentry. Wow, what the? Vad vill du spa? Oh shit. Oh, den klarade sig. Jag är så glad. Oh, nej, kommer de backstabba mig. Alltså värsta casual, jag gick förbi en buff banner soldier med original aktiv, liksom. Han hade aktiverat sin buff banner, jag bara gick förbi honom. Och no shit, given. Jakob, snälla fixa din teleporter. Annars tänker jag vote kicka dig. Va? Men vadå? Vadå fixa? Var ska jag lägga den istället då? I can't stop cheating. Var ska jag lägga den? Men Jakob, var är du? Jag är här. Kom till mig. Kom till mig, min son. Stå på stenar. Jag pushar. Det är det jag gör. Fan, Jakob, jävla idiot. Man pushar inte! Vad fan tror du? Bryr du om laget eller? Just det. 45-6 has invited you to play. Dun, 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 dun. Jag får hur mycket poäng som helst från teleporten. Det är jättebra. Snart jag undrar om vi borde köra någon sån här 16 hail någon gång. Nej! Eller då väljer jag vilken server vi spelar på. Okej. Okay. Lethal Zone. Best server, fast ni vet. Lethal frag alltså. Liz. Fan Jakob, sluta! Wow. Fixa din teleporter, ta din teleporter en gång till och den ligger här och kickar dig. Vad har jag gjort mot min teleporter? Var är du så säger jag? Jaha, ska teleportern vara här eller? Hjälp Jakob, kolla på mina... Min okay, halsmenskott. Jakob här, vänta! Ah. Där är du! Kom ditt lilla småbarn. Okej. Okay. Kom. Jakob! Ja. Okej, okay, Thomas, jag kommer. Are you not using hacks? I will follow you. Yes. Ah, vilken bra plats! Hit, eller? Mm. Det är någon bakom oss förresten, bara så du vet.
Okej, okay. Inte och så sönder den här. Ha, inte sönder entrance, ha inte sönder entrance. Där, nice. Där. Åh, vilken bra plats. Men vi kan dra in personer så att de sätter sönder. En spy kom direkt. Jag vet inte om det här var så bra idé. Intercute Lurken. Jag kommer hjälpa dig. Tack, oh. Tack för din gåva. Sniper Elite. Jag lovar, det kommer komma någon så här. Jag vet, det här är Thomas mästerplan för att förstöra allting. Det är alltid den här teleport. Om jag lägger en teleport det här, då vinner jag alltid. Det här är faktiskt den bästa platsen. Ja, det stämmer. Alltså, idén, alltså, det är den bästa platsen. Oh my god, logo. Why are you so douchebag? Och jag råkar ta in ett demo manskott. Det är ju asabra plats ju. Jakob, uppgradera den! Men jag håller på! Jag håller på, jag gör mitt bästa! Jag väntar på att den ska bli level 3. Vadå, är den inte bra nog annars? Nej. Nu är den level 3. Den är inte bra när den är level 2 med 175 utav 200 metall. Ja, titta, de bara, oh my god. De kommer härifrån och så bara, nej. Det gör vi inte. Spar sån här nu. Vadå? Kolla. Så slow reactions, frågetecken. Jäklar, alla använder minst teleporter. Wow! Där kom det in ett skott och precis en skott. Jag får så mycket svagiga poäng. Snart när jag kommer förbi Thomas. Ow. Och snart Robert också. Sentry down! Sweet! Sweet! Sweet Lord Jesus! Jag har lite creds för jag kör handsman. Och ja, har så mycket poäng. Det är fan. Det är ganska coolt va? Oh shit, nu kommer jag Sully och jag sänder vår sentry. Wow! Jag kommer här. Skjuta sentryn, vad ni gör! Nej, jag dör inte. Kom inte att sända. Det kommer en sniper. Kom inte att sända. Protect the sentry at all costs. Inte om jag får gå in i teleportern. Okej. Okay. Vänta. Nej, vänta. Ta den. Jag måste gå och ändra loadout. Loadout. Ja, där kommer en sniper rakt mot mig. Är det säkert att gå in eller? Ja, det är det. Kan jag byta liksom till fem spies här? Kan jag byta till Biff Sentry utan att min teleporter går sönder? Nej, allt ditt skit kommer explodera. Okej. Okay. Gör ändå, trollface. Fuck yeah! ...... is now playing Team Fortress 2. Oj, vilket bra namn. Jag har ingen idé vem det är. Jag vet, det är Hitler. Typ Hitler. Ja. Oj, det är en spy här. Åh, det där gick ju bra. Det där gick ju bra! Ta allt ner! Just break your shit! Take all the metal! Vilka scumbags! Jag tog allt metall! Och jag blev backstabbad, en spy mig. Okej. Vem är du? Vem är jag? Snälla, låt mig veta. Sen kan jag inte resten. Kan vi pusha? Jag vet, ingen pushar. Kolla, jag det är hur lätt som pushar, det är bara springa ner hit och bara... Kolla, jag dödar... Ja, det är bara hoppa ner dit och sen blir dödad av en sentry. That's nice. Ja, men headshots, ja, det blir det. Det är därför man har spies. Vi har en. Pusha! Pusha! Men ska jag köra spy då? Nu gör vi det här. Nej, vi har två stycken spies. Vad pratar du om, Thomas? Nej, jag pratar om din mamma. Den här scouten lyckas i alla fall pusha pytten in. Ja, det är så här man gör när man pushar. Man bara... Och så bara... Ser du vad bra det gick? Nej, fan, nu pushar jag! Push! Ah, han är inte... Centrum är med. Don't call it snitchen. Call it demolition. Nej, vi kommer förlora. Jag har gått perfekta sentry. Fast jag fick i alla fall ganska mycket poäng. Synd bara att ingen kommer veta det. Jakob, du får aldrig mycket poäng. Men kolla, jag har ju... Och autobalance! Jaha, okej, okay, autoscrambling. Jag trodde jag blev autobalanserad. Det här med Jakob kom före oss. Ja. Räcktes. Ja, just det, jag måste köra min crotch chop som jag hade... Nej, men jag var den enda som inte fick... Jag vill bli blått. Jag försöker bli blå. Nej, vänta, en person. Mm. Du är ju på blå.
Åh, ni fucking Mr. Hallon. Han tog... Nej, han har redan varit där jättelänge. Nevermind. Förlåt, Mr. Hallon. Åh, SM.